helt annorlunda sätt idag. Kanske man inte hade hållit på med det man gör överhuvudtaget. Utan man har fått spade för länge sedan. Thank you.
någonsin kompromissa med sig själv när det gäller musiken och de musiker som man väljer att jobba med? När det blir många viljor som kanske inte tycker alldeles lika. Det är väl det.